Ja, du Ted, 5-3 här mot Frölunda i första semifinalen. Du gör 3 av målen. Berätta. Ja, men jag dyker upp på rätt ställen. Skönt att få lite utdelning och vara där i hetluften där man kan göra mål. Så det är bara skönt att få utdelning för självförtroende och mycket annat. Du har inte gjort mål sedan 7 oktober. Det var senaste gången du fick in pucken i mål. Hur viktigt var den här islossningen? Alla sådana grejer är väldigt viktiga, men jag har känt över tid att det har gått bättre och bättre hela tiden också och känt så att kropp och knopp hänger med varandra och reaktionsförmåga och sånt har blivit bättre och bättre, och det är kul att man känner att man får lite utdelning på det sättet också, så det är kul. Just hattrick är du bra på att göra också. Vet du senaste gången en spelare gjorde hattrick i Rögle-tröjan? I och med att du sa det precis så vet jag ju att jag gjorde det här senast. Men det är kul att man är bra på något sånt. Grymt. Tack så bra. Tack själv.